Så är det igång nu. Ja, nu är det igång. Hoppsa. Oj. Jag började med att... Vad var det nu? Det var Augustinus bekännelse där som välte. Mm, ja, det kan jag rekommendera. Om ni inte har läst den. Jo, Melis Karl heter jag. Jag är 46 år, skådespelare. Och ja, kultur. Intresserad naturligtvis. Alla former av kultur. Jag har en bakgrund som konståkerska. Så det här med dans ligger mig... nära om hjärtat. Jag är rak, jag är ärlig, jag tydligt, det här med att uttrycka sig är något som jag tror alla skulle hålla med om att jag gör. Ja, vad mer jag ska säga? Jag tror att det kan väl räcka så till att börja med. Det blir intressant det här, se var vi landar. Nu ska vi köra här och det ska bli superspännande verkligen. Vi har inte sett på flera veckor så att man längtar ju verkligen. Och jag har ju passat på att förbereda mig under tiden inför den här digitala satsningen. Så nu kommer Melis och hon är alltid på, hon är fysisk och så det kommer bli superspännande liksom. Så nu kör vi! Ja, jag började ju med ballett väldigt tidigt. Jag var 5 och sedan när jag var 6 så ville jag väl höja ribban lite. Jag valde då konståkning för att jag... Varför bara dansa på fötterna helt vanligt? Varför inte liksom ha is också som gör det lite svårare? Jag hade en tjeckisk konståkningstränare som hette fantastisk människa. Hon brukade göra så. En sån hård och så blicken rakt på. Du ser tjock ut idag. Så. Ja. Hallå! Hej! Gud vad fint att se dig. Ja men precis det tänkte jag säga. Alltså gud fint att se dig. Och så håller vi avståndet. Ja men det måste vi göra. Men det räknar jag med att... Det finns ju en aspekt i det här i den här scenen som jag är ju orolig för det att det kan finnas exotifierande inslag i det här som jag det här får ni ju klippa bort. Det fattar ni. Men jag är inte så här, jag vet inte exakt vad vi ska göra. Vi får se. Okej, okay. Ja, jag är helt med. Det kan ju se. Du hade ju några moment där. Du gick in och tar någon snodde någonting från Gunillas huvud i början. Jag ger henne ett hårspänne. Kan vi testa bara om du skulle liksom ha det på den här? Och som jag är du nu. Mm. Så kommer jag så här och så bara lämnar jag över den. Då tar du den bara så. Jag tänker att det skulle kunna liksom göras med ett större liksom fysiskt uttryck. Ja. Alltså med till exempel... En sån här, ja men det var bara, nu vet jag inte om det kanske passar exakt, men du pratade mycket om det innan att vi skulle ändå försöka använda det, att jag är liksom klassisk skolad och att det kan vara, och då tänker jag vet inte om det här skulle vara ett moment där man kan göra det, tror du det? Jag märkte det på Benke att han verkligen gilla när jag själv liksom föreslog det här med konståkningshoppet. Hon kom ju med sitt förslag där med sin axel, ja, jag vet inte, det känns ju så där kanske att... med liksom en skridskopiruett i det här konstverket. Det är kanske inte det jag står för till 100%. Det var lite här när du gör den här... Att det är någonting med det här som känns mycket liksom bara. Det är lite som skådelsen. Man får ju kanske ge dem någonting och sen får man bara liksom putsa bort lager för lager och så vips så är den där skridskopiruetten borta och då står man där med ett riktigt konstverk istället. Då tänker jag mig att... Gunilla är centrerad, eller? Om man tänker att det här är Gunilla, vi har gjort ett streck här. Ja, vi ska det här kommer... Ja, vi skulle kunna. Vi ritar bara här så länge.
Det som vi beslutar nu måste ju ändå vara helt fast, för annars blir det omöjligt för den som kommer efter. Eller om den som kommer efter nu börjar göra annorlunda saker, då kan ju inte jag göra det som vi kommer fram till nu, eller hur? Nej, men den personen kommer anpassa sig efter dig. Men hur ska den kunna... Nej, men du säger ju själv att vi ska förhålla oss öppna, det blir helt oroligt. Jo, men jag menar, det är, alltså, öppen och stängd lever ju sida vid sida. De går ju hand i hand. Jag vet inte om jag hade misstolkat information. Det brukar i och för sig inte vara vanligt att jag gör. Jag tror att kanske Benke har liksom ändrat lite hur han har gått i väga nu. För att han är faktiskt rejält otydlig. Ofokuserad. Men framförallt oförberedd. Alltså, så här. Det lät som att du var positiv när, jo, när vi hade en ja, mötet. Men... Ja! Jag vet inte, det smög sig in liksom som att hon... Att jag inte skulle... planerat så mycket, att det skulle vara sån himla struktur. Jag vet inte, jag tycker att hon borde vara kanske mer van vid det, att det, så här är det ju liksom, att skapa konst. Men så här, den där skridskogrejen är ju grym alltså. Så man ser ju direkt vilken, alltså, din fysikalitet, vi måste ju liksom utnyttja den, tänker jag, i det här. Du är lite av en så här favis, så är det ju sån jära tillskott, och det måste vi lyfta fram. Ja. Det är, och jag ska inte kokettera, jag förstår det. Alltså jag förstår vad du menar, så tack. Men jag är helt med. Jag känner redan så här, nu har jag tagit några tuggor och vi kör. Alltså, ska vi köpa en gång då? För du kanske kan spara halva ballongen sen. Ja, självklart. Ja, bra. Wow. Ja. Men gud, det är din dotter här. Ja. Men hej, Jada. Dagis är stängt idag. Ja, hon är frisk. Nej. Det är därför jag sa att dagis är stängt. Det är inte så att hon är sjuk med det, det är inte därför hon är här. Så att dagens... Ja, nu blir jag ju lite förvirrad eftersom du understryker det. Du säger inte bara det nu, utan hon är frisk. Jaha. Kom, Gärda. Visa att du är frisk. Kom. Du kan, Gärda, kan inte du dansa lite så här? Nej, men du behöver absolut. Du ska göra precis som du vill, Gärda. Han underströk att förskolan var stängd. Fastän jag vet inte, jag har inte frågat. Så att då började jag ju undra så här, var det stängt eller var det så att är hon sjuk? Nu märker man det också så här, för jag läste precis statistik, antalet smittade per dag. Det gick liksom upp hit. Ja, förlåt, det var bara att jag blev så inspirerad för att jag såg att det var så lätt och liksom. Ja, och medans jämför du då du vet vad kumulerade det successivt adderande. Ja. Medan om man tog den här... Alla tittade på nyheterna och följde kurvorna och sådär. Så att, jag förstod inte riktigt vad man ville komma med det. För här har du då dödsfall. Ja. Och den statistiken... Men du vet, folk blandar ihop. Vadå, är det det som är den här eftersläpningen? Nej, det är något helt annat. Nej, det är något helt men nu fick annat. Jag en tanke. Ja. Skulle inte du kunna vara liksom eftersläpningen? Att det, ja, den här dagen... Exakt. Att vi får in det, ja. Tänket liksom. Ja. Det är ju superfint. Som en slöja som släpar efter. Boom. Se, den skapar med den här rocken. Skapar en slöja liksom. Det känns skitnice. Boom. Ner på golvet. Boom. Tja. Boom. Boom. Zoom. Nu går det jättefort, Benke, och det är svårt för mig att se. Så kan, ja, var är det på? Vi... Ja, men jag försöker. Ja. Boom, nej, jag gjorde en grej ner på golvet här. Ja. Boom, sträck ut. Där som en rebound. Ja. Zapp. Och sen så kommer du upp och gör... Tack, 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 tack. Det var som krabban. Alltså, har vi snackat om krabban? Nej, jag är inte så mycket. Skitsamma, det kan du googla på. Ja. Men du tänker som ett sol här nu då? Ja. Ja, ja. Det är bara att du får också tänka på att jag är ju inte liksom... Nej. Prata inte ner nu. Du är Melis. Jo, men du jag är... kommer från liksom... Ja, men du är Mel Ice. Alltså, fattar du? Mel Ice skating. Okej. Mel Ice, the favorite. Det är ju härligt att vara favorit. Och jag fattar varför. Men jag förstår också att det är liksom inget vi behöver egentligen uttala. Utan det är lite underförstått. Alltså du kommer fixa det här, jag vet det. Ja. Det här, nu gick jag igång som fan här. Ja, aj. Förlåt, nu tappar jag lite fokus. Får käpplig på här. Va? Får käpplig på här nu. Får han vara här nu? Käpplig? Ja. Ja.
Ja. Är du här nu redan eller? Det var väl nu liksom på schemat. Ja, absolut. Det är lite tid bara. Eller vad, du, ja, men det är lite så här, vi måste hålla oss till det. Du, men du är på G som fan, eller? Ja. Men det var väldigt tydligt det här att vi inte skulle komma till varandras repetitioner. Skitbra att du värmer upp. Kan inte du bara, det är så här med teatern du vet, med reglerna och alltihopa. Jag skulle jättegärna ha det här i rummet, men nu med det här nya så tror jag vi måste vara där ute. Bara för att hålla oss till. Men hold on a couple of sec. Jo, nej men du kommer fixa det här. Så att jag tänker så här, jag filmar in den video. Så kan du repa in den själv hemma. För det tar lite lång tid nu kanske, ja, att gå in allting. Ibland kör man fast. Och då så kom det här med eftersläpningen. Och så bara blev det till någonting fantastiskt tycker jag. Och det är ju så där som det är när det är som bäst med teater. Att det bara händer. Så att... ja, det ska bli superspännande att se vad Melis ska göra med det här solot som hon fick också. Det är inga problem. Jag kommer att träna, det vet du. Ja. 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 Men vi kanske ska bryta nu då. Ja, jag fotar filmar och ja. Så ses vi vid inspelningen. All right, ja, jag ska gå hem och vara disciplinerad. Mm. Hej då, hej! Hej. Ja, jag fick ju... Ja, det var inte så oväntat, jag fick ju ett solo här nu då. Han sa något om jag skulle googla då delar av det. Och jag... Han kör ju någon slags lite modernare... Och det heter krabban då. Jag vet inte, det är för mig. Jag är van vid liksom franska termer och så från balletten. Så att jag ska hem och göra lite utrymme i vardagsrummet. Thank you.